sig likt. Sverige har delats upp, Sverige har slitits isär. Samtidigt som kommuner runt om i landet står på något som man skulle kunna likna vid ruinens brant, så skär otryggheten som en kniv mellan landsändar. Den skär genom städer, den skär genom samhällen. Det går inte en enda dag utan att tidningarna fylls med rubriker om nya sprängdåd, nya skjutningar, nya kallhamrade påhopp på vanliga hederliga medborgare. Det går inte en enda dag utan att vi får ta del av hjärtskärande berättelser om hur våra äldre får ta smällen när kommunerna nu tvingas göra besparingar. Detta är misslyckandets hårda verklighet. Enligt SKL så kommer kommunerna att behöva 38 miljarder kronor mer än idag 2022. Och regeringen är inte ens nära att täcka det här behovet. Regeringens budget är, herr talman, inget annat än ett slag i ansiktet på de kommuner som står inför stora underskott, nedskärningar eller skattehöjningar. Och vi accepterar inte detta. Vi skjuter till de medel som kommunerna behöver. För oss går äldres rätt till en värdig ålderdom före ett nytt friår för människor som redan har jobb. För oss går sjukas möjligheter att få adekvat vård före en så kallad familjevecka. För oss går omsorgen om varandra före skattesänkningar för de som tjänar mest. Regeringens osammanhängande pyttipanna-politik innebär att helt vanliga, hederliga människor som år efter år troget betalat skatt, bidragit till den gemensamma kassan, nu tvingas se hur välfärden inte längre förmår leverera. Och jag måste fråga mig, herr talman, om det var värt det. Var det värt det pris som äldre och sjuka tvingas betala idag? Under alla dessa år som vi i mitt parti har varnat för den här utvecklingen så har vi mötts av olika nedsättande epitet. Vi har fått ta skydd när det vänsterliberala etablissemangets hatretorik har sköljt över oss. Vad vi än har varit, vad vi än har sagt. Nu står vi inför faktum. När nu verkligheten talar sitt tydliga språk så vore det, tycker jag, klädsamt och naturligt att ta på sig ansvaret och göra upp med det man har åstadkommit. Göra sitt bästa för att reda upp situationen. Politiker kan ha fel. Politiker kan göra fel. Men vi ser inte tillstymmelse till självrannsakan. Inte tillstymmelse till insikt. Inte en bit av förståelse för hur illa läget faktiskt är idag i Sverige. Och det är djupt bekymmersamt att det ska behöva gå så här långt och sannolikt ännu längre. Herr talman, vi som säger att det är dags att sätta våra egna äldre, sjuka och löntagare främst. Vi slåss tyvärr fortfarande i motvind och vi är fortfarande en minoritet i den här församlingen. Vi som säger att det måste bli ett stopp på det ständiga tillflödet av nya asyl- och anhöriginvandrare under överskådlig tid. Vi möts fortfarande av kalla handen av en majoritet i den här församlingen. Vi som säger att det nu är dags att sätta ner foten och markera på riktigt mot alla dessa kallhamrade brottslingar. Vi möts fortfarande av saft- och bullepolitik som svar. Herr talman, låt oss säga som det är. Sverige står inför riktigt stora problem. Sverige har riktigt stora problem. Och tyvärr, herr talman, så är min övertygelse att den regering vi har idag, med det regeringsunderlag vi har idag, bestående av de vänsterliberala partierna i den här församlingen, de kommer inte att kunna hantera de här problemen. Vi måste ha en annan politik och en annan regering. Tack så mycket.